Okej, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag är det torsdag 26 november och klockan är 07:56 och vi har då provvecka nu just. Så idag har vi jumpaprov, men vi ska få till, vad heter det? Jag vet inte, ett så här ställe som man kan klättra vid. Så att det börjar 8:30, som en halvtimme. Så jag ska just bli far, men jag har då sminkat mig. Och så har jag nu då lockigt hår. Och sen har jag på mig då jumpakläder. Så jag har på mig ett par spring tights, eller tights, från Better Bodies. Sen en typ topp från Kappa, tror jag. Och sen en hoppari. Den här från Gina, tror jag. Shit, det var länge sedan jag köpte den här. Men ja. Jag ska sen antagligen byta om till något annat. För vi ska färga Ellens hår idag. Men jag vet inte om det blir i den här vloggen. Eller en helt ny video. Så jag tror att jag ska, för vi ska typ direkt efter skolan och färga. Och just det, jag har bara en öring i. Och just det. Och lägger jag andra. Men yes, så jag vet inte riktigt vad jag ska på mig när jag ska färga håret. För jag vill liksom inte förstöra det. Nej, jag vet inte. Men nu ska jag hjälpa far. Ja, ja. Okej, jag gör det. Nu ska vi köra. Vi är här vid klättervägsplatsen. Vi är vid klättervägsplatsen. Och nu så ska du köra här. Utan sån här selegrej. Ja, oj, shit. Okej, kör. 1, 2, 3. Var kommer du ner sen? Var kommer du ner sen? Morgon! Morgens! Och det här. Oj, shit, min arm. Okej. Okay. Nå, nu. Jag älskar vinkeln. Oj, just det, du har ingen sån här. Har folk det? En viss har. Ja, majoriteten har. Klockan är 09:39. Ska vi få till skolan nu sen? Jo, jag tänker det. Jo. Det är gratis mat. Ja, free food. Yeah. It's good food. Nej, inte alltid. Oftast inte. Men vi ska klättra här till klockan 10. Ja, 20 minuter. Men man har lite lejd. Räckt nog med. Men vi ska vlogga när jag börjar. När jag börjar. Alltså, det var nog skrattretande. Ja, men alltså, jag kom typ upp en meter. Ja, men det är jätteläskigt att man ska tro på något sånt där rep ska hålla en för livet. Alla bara, vad fan gör ni på golvet och ligger? Nap time. Nå, ja. Ska vi föra dit då? Nej. Nej, faktiskt inte. Inte idag. Helvete. Så jag använde silvershampo igår riktigt länge. Och det gjorde ganska mycket ändå. Nu alltså, är ju nog inte alls lika gult. Hur länge har du i er då? Till 5 minuter. 5 minuter? 6. Ganska länge. Alltså du har hunnit slingor. Ibland du har på det en hästvans. Mm. Så är halva hästvans en ljus, andra halvan brun. Ja, men det händer här fram. Alltså man ser de slingorna. Vad jag skulle säga, man ser de slingorna. Vad det är som gör att det blir sådär polerat. Ja, men jag gillar lockat när det är sådär konstigt. Och det är TikTok-lockar. Japp. Så är det ändå bra. Ja, tänk det. Alltså man använder ingen värme eller något. Okej. Goodbye. Hejdå. Yes, men nu är jag då på väg till skolan. Vi ska dit och äta, men alltså egentligen så har vi ju
provtillfälle från 9 till 11. Så att vi har som mat 11, men det var som bokat från 10. Shit. Så att vi fick ha nu då istället. Åh nej, nu skakar det. Yes, men... ja, nu. Men ja, så att maten öppnar ju vid 11. Och egentligen skulle inte jag hinna med det. Att vänta en timme nu och inte göra någonting. Men ja, hoppeligen så är väl maten snart klar. Så vi sitter väl vid matsalen och får och äta så fort det går. Det var nog riktigt, alltså det var nog helt kul att klättra och sådär. Men alltså det var skitläskigt i början. Alltså det säger jag bara. Men sen blev det bättre. Men alltså om jag skulle få dit en gång till igen, så då så skulle det nog vara minst lika läskigt i början. Alltså se. Eller det är jättefint väder idag. Nu sit. Hej. Ja. Nu ska vi till Halpin. Och köpa lite hårfärg. Alltså se vad nice var så. Och den här också. Oh, det där var riktigt fint. Och sen den här vasen var också skitsnygg. Oh, va? Varför har den... Va? Onni. Varför vill jag ha en sån där? Oh, det var ju skitfin. Mm. Det är säkert lätta. Mm. Mm, sådär. 20 euro bara. Satan. Nej, jag tror det är den där lilla som är där under som 20. Den är 30. Ja, ah, men det är ändå bra. Alltså är Halpin som gäller? Alltså halp och halli här och för det är helt olika grejer alltså. Shit, mycket saker där. Det här ser ju ut som någon sån här rustig grej. Ja, och här där också finns den där köksgrejen som är riktigt. Åh, vänta, vi måste fara och se vad det kostar för att jag ska till Ikea helgen, så då vill jag se vad det kostar där och här. Vi får. Ja, ja. Jag tycker det är skitfint. Jag vet inte om jag ska ha, men jag tycker det är skitfint. Men vad vill du, vad ska du ha det på? No, jag ska inte ha det. Nej, men när du tänker att det är snyggt, vad har du jag det på? Jag vet inte, det är bara fint att se på. Okej. Okej. Okej då. Se den här, det här ska ju vara så fint på det vitt. Eftersom att det är inte helt vitt. Eller som vi silverfat menar jag. Ja. En elefant. Vad ska man ha? Vad ska man ha med? Okej. Okay. Se där. Okej. Okay. Typ det här har jag. Har du en sån där? Jag tror det. Någon av de här. Fick jag mamma och morfar. Jag vill det, det är ju ändå dyr. Det var med sån här och sen ännu sån här. Mm. Alltså jag var typ någon blandning, men den var som plast, alltså som så här, alltså att man står igenom. Vad kostar stekpannor? Oj, satan, 81. Det här är ju sån där med lock. Ja, men still mycket. Mm, man köper på billigast. 1995. Jag har ett utropstecken till och med. Si. Brukar den kosta 40 euro? Ja. Ska jag ta en? Jag ska inte vara förvånad. Men den ser ju bra ut, hallå. För vi har en sån här liknande stekpanna hemma. Och den använder jag alltid för att den är bäst som sådär. Den är som inte svårhanterbar. Den här är ju så... viktig. Den är viktigast. Ja, men den är ju absolut viktigast i köket. Ja. Att sätta inte, pengar. Om man inte är sån där, så är det ingen vits att ha ett kök. Men jag var färdig med det. Kolla sen nu då. Sån här är ju snyggt ju. Jo. Det här var ju jättefina. Wow. Tänk dig hennan i en blandning mellan den och den färgen. Så ser det lite ljusare. Exakt. Aha. Här ska man ju kolla. Man behöver men inte ens få. Kolla nu. Nej, men man behöver inte ens få till IKEA. Sen när man men flyttar hem kanske är billigare. Var? Nå ja, men då är det. Ja. Nå ja, det är sån här som är poppis. Jo, jag vet. Yes, okej. Okay. Let's go to the hårfärg. Det är den här som är riktigt bra. Okej, okay, Ellen rekommenderar. Ja, den är. Som är rund här fram, vad heter det? Den är rund. Sök efter en rund så hittar ni rätt. Ja. Ja. Ska det vara en? Alltså jag vet inte. Precis, Joel behöver ju två, men... Och du har ju för fan mer hår. Alltså när du har en färg av mitt hår. Jaha, jaha. Men han typ lagar ju en hel sån här. Som här. Ja, men jag vet inte. Men jag kanske tar två för sig rätt. Ja, gör typ det så jag inte behöver komma in körande när det är i.
Alltså se på ljuset. Halleluja, jag är en naturdrottning. Ja. Ja. Nu ska vi in och hälsa på dessa gossar igen. Fast ni vet i vilken dörr. Kom på besök vet jag. Och vad fint med post. Avlopp, vi ska få avlopp en titta. Men det här är någonting med avlopp som jag inte hade börjat. Det finns avlopp här. Det är inte så farligt, men det kan vara riktigt bra. Nu är nog bra. Det är nog riktigt prima. Nu ska vi fixa håret. Så att, vi ska vi göra det direkt? Nej. Jo. Ja. Vi kör på det så att... Men gud. Det får vara en ny video. Jag har tandkräm på spegeln. Oj, eller är det någonting annat kanske? Nej, skämta! Ja, men vi syns sen efter. Ellens hår har blivit nytt. Så nu får du vända om här. Okej, det ser ju skit blont ut. Ja, men... Men ja, ni laggar ju. Ja, just det, för ni laggar ju det igen, men... Yeah. Du sa att det var lite fläckigt och sådär. Ja, ännu blondare. Inte så det vitt som folk går runt och har det. Men det är ju typ det som är näst efter det här. Nej, här är det inte. Jag har det här mellan. Okej. Yeah, hej, du är bloggen. Ja, just det. Wow. Alltså, det ser jättemycket ljusare ut i kameran. Men det är ju... Eller det är ju nog... Den där är ju faktiskt lite gulare. Vilken? Den där. Lampan? Ja. Ja. Alltså den ser ju vit ut, men när man jämför med det där ljuset. Jämför med ljuset där och här. Mm. Jo. Så, ja. Men nu så är klockan ganska mycket ändå. Vad är den? 2:15. Jag trodde det var 3. Ja, men det är ganska mycket. Jag ska ju egentligen ha borde färg vid det här laget. Vad ska du göra? Jag måste redigera klart och så ska jag städa rummet. Och jag tar ett tag. Jag redigerar för... Det tar väl 10 timmar? Nej, men jag vill ju fara innan det är ljus, men det kommer inte hem. Och sen dessutom måste jag ladda elbilen. Jaha, fan. Så, nej, jag måste fara nu. Ja, just det, vi ska inte säga hejdå till loggen. Men säg hejdå till dig kanske. Ja, jo, hejdå. Du är så stelt. What the actual? Ser ju som brunett där på riktigt. Mm. Du är ju brunett. Ja, men här är ju som blekt. Här är ju ljusare än mitt vanliga. Oh, gud, what the fuck? Vilken skillnad. Dra på trissorna. Hör du? Va? Så det säger jag inte. Jag drar på trissorna när jag vill. Okej. Okay. I got exposed. Oj. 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 Den här kan jag fan inte leva utan. Men hej då, hör du. Vi synes. Goodbye. Goodbye, my friend. Okej, okay, goodbye. Det är ord som är bra. Vi ser inga bekymmer. Okej, okay, hej då. Så är det bara jag eller? Alltså bilen ser jätte så här glansig och typ ny ut. Och sen så stora bilen också. Liksom, alltså den här har man inte sett på ett tag. Men alltså wow. Se på det här. Det är helt sjukt. Okej, så där. Nu är klockan 16:49. Och ja, jag har då redigerat klart den där videon. Så att den är nu upplagd då, men jag ska lägga till thumbnail och sådär. Den ska komma upp då på typ söndag, tror jag. Söndag eller lördag. Men ja, jag har då nu städat rummet typ. Alltså, oj där är 2 sockor. Shit, det ska jag lägga i tvätten. Men ja, alltså det är som mycket mer städat än det var tidigare i alla fall. Det är inte så jätteviktigt att det är jättestädigt. Men ja, så det är skönt i alla fall att det är städat. Och nu så har jag också bytt om till en annan outfit. Så jag har då ett par kostymbyxor som kommer från NAKD.
Och sen så har jag också en tröja som kommer från NAKD. Men alltså nu när jag har sett på de här bilderna vi tog igår. Alltså, vad händer med mitt hår? Alltså mitt hår är kaos på här. Alltså de där lockarna ser inte bra ut. Visst vad jobbigt, för ni ser ju som nu. Det är som, ser ju ändå bra ut. Men alltså jag tror det var för att det var fuktigt igår. Och alltid när det är fuktigt så blir mitt hår som lockigt då. Och då när det var som sån här, jag vet inte, det var en blandning mellan sån här lockar och sån här typ sån här ish, fast ännu mer typ sådär. Ja, jag vet inte, så riktigt skit ut, men what you gonna do about it? Men jo, jag har helt enkelt bytt om till det här, så att nu så väntar jag bara på att maten är klar. Och sen så ska jag bli förväg mot Jakobstad. Jag har också packat där, men jag ska inte vara där någon längre, bara typ ett dygn. Så att det är inte mycket jag ska ha med. Men jag ska bara nu i väntan på maten sminka lite om mig. Eller liksom här har som concealer och alltså allt har försvunnit från näsan och här. Så jag ska lägga lite concealer och lite puder och sånt där. Men det är nu det. Och sen så ska jag fara iväg. Okej, så där. Nu har jag då just ätit. Vi åt chicken wings och ris, vilket var jättegott. Men ja, nu hade jag faktiskt tänkt att börja avsluta den här vloggen. Eftersom att jag ska inte göra något mycket mer speciellt idag. Jag ska bara fara iväg till Jakobstad och vara där med Jona. Så ja, och klockan är 17.30 nu just. Alltså jag ska köra iväg nu. Och alltså, se. Jag tror inte att, alltså... De flesta vet nog säkert inte att jag har glasögon. Så, this is what it looks like. Men så jag ska ha på mig det nu när jag kör. Så att jag ser någonting. För att det är ju som helt kolsvart som ni ser. Så jag hoppas att ni har gillat att få följa med på min dag. Det var ganska kul att jag ändå fick så mycket filmat från klättringen. Eller, jag trodde inte att jag skulle få med någonting men... Det blev ändå en hel del. Men ja, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Hej då!